Her står jo Apple like med FireWire Evo. FireWire Evo er jo en av FireWires mest sålde og populære vågsurfershapes gjennom tiderna. Det her er kite-varianten av den brädan i helium-konstruktion. Helium er jo en veldig livlig konstruktion som er veldig lett. FireWire, du har balsa rails i kanten her som skapar en hållbarhet och ett flex i brädan som är väldigt omtyckt av många vågsurfare. Det här är kite-varianten då, som jag sagt. Och den är då förstärkt för att klara påfrestningarna från kitesurfing. En vågsurfershape då. För de som verkligen älskar vågkitesurfing och strapless freestyle. Ja, men jag har ju testat den här brädan och trodde kanske att den skulle vara lite klumpig. Den är en 5-1 på 24,5 liter. Så det är ganska mycket volym i ett kompakt paket. Jag hade fel. Den är inte klumpig överhuvudtaget. Man får extremt mycket vågsurfkänsla med den här brädan. Och bra kontroll. Jag har kört en överrigga och varit riktigt förvånad över hur bra kontroll jag har på brädan. Det är en sån parallell outline stubby variant. Vilket gör att den planar upp väldigt lätt. Och man kommer igång tidigt, så den, vad heter det, skiner ju verkligen i marginella förhållanden där man behöver mycket fart av brädan. Men ändå vill ha ett kompakt shape för att snabbt kunna komma runt på vågen i tajta vågor. Brädan levereras ren, utan pads och utan fenor, vilket gör att man får välja då vad man vill ha och bygga ihop den själv för vad som man söker. En Tomo shape. En av FireWires hetaste shapers. Han signar med sina kanaler här under brädan. Mycket driv, bra grepp och mycket kontroll i de här shaperna med mycket kanaler under. Levereras med 5 fenboxar, futureboxar. Kan köra den både som quad och thruster. För att summera, en kitesurfingbräda för vågorna, för den som söker ultimat vågsurfingkänsla. Och ja, en sjukt bra bräda.